Hej och välkomna hit till Kesami. Jag heter Ote Karlsson. Jag heter Magnus Karlsson och tillsammans så driver vi ett bed and breakfast i södra Frankrike. I en by som heter Cosséveran. Vi tänkte att vi följer lite den franska traditionen och så tar vi lite vin. Och så tänkte vi prata lite grann om vårat ställe här. Mm. Vi sitter här nere i våran vinbodega som vi kallar det här rummet. Magnus sitter här och öppnar ett vin som vi har köpt i en liten by som heter Cézenon. Där de sålde viner ifrån vårat distrikt. Saint-Signan, inte Cézenon. Saint-Signan var det? Ja, men kooperativet heter det. Ja, okej. Så var det. Ja, byn var ju fortfarande i Cézenon, men kooperativet heter Saint-Signan. Ja, då kan jag fylla i att medan du provsmakar vinet här så det finns oändliga vingårdar ni kan besöka här och äta god mat. Vi har en liten fisk- och skaldjursrestaurang som finns här i våran by. Annars så tillagar vi middagar om det behövs vid behov också. Vi har 8 rum som är fördelade på 2 våningar. Ena våningen är det 5 rum med ett kök som kan användas som en lägenhet. Och där uppe så har vi 3 separata rum med en gemensam toalett och badrum. För att göra det lite lättare så när vi pratar så vi fäller in lite bilder så får ni se lite grann om det. Men direkt härifrån vinbodegan till höger så kommer man ut i våran trädgård. Där i trädgården har vi en pool. Vi har en bollbana och vi har en jättehärlig avdelning för matlagning, ett utekök. Ja, det är helt enormt. Alltså vilka kvällar man kan ha där, det går inte att beskriva. Vi kommer hålla lite matlagningskurser. Du är ju, Ote här är ju en, om jag ska säga det, världens bästa kock. Ja, kanske inte så bra, men hyfsat kan jag väl säga att jag är i alla fall. Ja. Men vi visar upp lite bilder här snabbt på det. Här i huset i Cosséveran så har vi även ett rum för behandlingar, för spa och massage och hudbehandlingar som Beauty by Ivy gör. Kom igen, följ med mig upp. Il y en a qui disent que les Français vivent d'amour et de vin frais et que toutes les filles d'ici habitent au casino de Paris. Il y en a qui pensent que le champagne sort des gargouilles de Notre-Dame et qu'entre deux... Ja, nu har vi kommit upp till våran andra våning och direkt innanför de pampiga portarna så kommer vi in i vårat vardagsrum där vi har fransk television och fri wifi. Som vi har i hela huset. Det är köket som är då till trädgårdshåll. Si les Français se plaignent parfois, c'est pas de la gueule de bois, c'est en France qu'il y a Paris. Mais la France est aussi un pays où il y a quand même pas 50 millions d'abrutis. Il y en a qui pensent que notre musique balance comme une bière de Munich, que toutes nos danseuses ont la classe, mais swing à côté de leur godasse. Il y en a qui disent qu'il y a sûrement 2-3 cafés par habitant, que nos rythmiques sont des fanfares, nos succès des chansons à boire, à les entendre. Här har vi det gröna rummet som är favorit i vår familj, som vi ser. Et la France, c'est pas tout ce qu'on dit. Si les Français se plaignent parfois, c'est pas de la gueule de bois. C'est en France qu'il y a Paris. Mais la France, c'est aussi un pays où il y a quand même pas 50 millions d'abrutis. Il y en a qui pensent, et c'est certain, que les Français se défendent bien. Toutes les femmes sont là pour le dire, on les fait mourir de plaisir à les entendre. On croirait bien qu'il y a que les Français qui font ça bien. C'est pourquoi j'habite en France, et la France c'est beaucoup mieux que ce qu'on dit. Si elle rêve d'habiter chez moi, c'est qu'il y a de quoi.
c'est pourquoi j'habite en France. Et la France, c'est beau.